Hej och välkommen till veckans upplaga av våran travspegel som är tvådelad. I den första så har vi lite inför våran V5a. Efter det så lägger vi ut en intervju med Robert Berg om hans 14 hästar. Och sen som ni tittar vidare på våran hemsida så hittar ni en liten grej som vi gjorde. Tillsammans med Robert en liten resumé på det travliv som har varit för honom. Och så lite framtidsvibbar och sånt som han alltid har någonting på gång. Den är fantastiska kille. Ja, fredagen som var. Vi skrämmer vid den ganska snabbt va? Och laddar om. Det var svårt i fredags och banan var svår också då. Lite lös och tungsprungen. Men ja, det ser ut som det kan bli hyggligt i fredag i alla fall. I första avdelningen så plockar jag med 5 hästar. Och jag har bilder på hästarna 1, 4, 5, 6. Men vi börjar 1 American Line. Som Per Linderoth har haft några månader. Och han tyckte väl att den var riktigt bra på Bollnäs. Där vi har bilder. Då blev den 2:a och gick ett godkänt lopp. Han galopperade direkt i starten före. Då trodde Per att han skulle skötas och gå iväg. Men tyvärr springspåret hjälpte inte utan då fel han. Men han sköttes bra här som 2:a i Bollnäs och är väl inte direkt i segerstriden. Men han tycker väl ändå att han gör ett godkänt lopp. Och han var förväntansfull när han for till Gävle men då felade han i starten efteråt. Men då felade han ju i en trång situation i första kurvan. Lätt störd häst men hygglig dagsform. 4 Each Life var med i fredagskväll och var med i Radio Gölds kursserie för lärlingar. Och ja, Helena Johansson, hon skötte sig fantastiskt. Jag tyckte att hon visade den styrka hon har som kusk. Hon smyger och upploppen ner här i sista 100 så dyker hon mitt emellan hästar och avgör lite snöpligt kanske av slaven egen tränad häst precis på mållinjen, men så är det. Det var ju lottat och jag tycker att hon måste vara riktigt intressant. I samma lopp så ser vi här nummer 5 Raskaras som var med då. Då var det ju Anna-Karin Jonsson som körde. Jag tyckte inte Raskaras bet i så det är riktigt, riktigt bra. Hon är på utsidan längst ut. Jag tänkte att nu ger hon dem en match i Schleif och dem över mållinjen. Men ja, lite segvån men kan vara mycket bättre med ett lopp i kroppen. Så med, ta med den på kupongen även om jag tycker att kanske den är lite vek den här hästen. Men vi får väl se. Men däremot tror jag mycket på nummer 6, Kim B. Star. Var med på Bergsåker i senaste starten, 2/12. Och då var det bara 5 hästar i sista sväng, men det var bra hästar. Och han fick gå en riktig repa ut i spåren. Det blev sista 4-500, gick i 14-fart. Och Star och Fantastisk vinner ju det här loppet. Och han är ju med på V75 på lördag i sista avdelningen. Så att Kim B. Stars insats här tycker jag vittnar om. Han gick ända in i mål och precis på mållinjen så är han ju med och slåss om andra priset. Men han blev ju 3:a. Sen plockar jag med en till och den nummer 7, Nille RS. Nille RS har väl ingen vacker rad, bara en 2:a i programmet som visar någonting vad han kan. Men ja, jag tycker ändå att man ska vara lite försiktig och döma ut den där hästen. Jag tror att om man skulle trassa till ledningen, vilket är inte helt omöjligt, då tror jag att det kan vara en riktigt fin och varm god femoddsare i den första V5-avdelningen. Spiker den andra på 2 Faxen Junior, då kan vi titta på loppet när de startade senast. Då var det ju hästarna 2 Faxen Junior, Vildvitten nummer 3, Vingborsjärn och Stamping som var med. Och jag tycker att Faxen Junior var helt okörd. Värmde som en demon och ja, det här ser väldigt bra ut för honom. Jag tror dessutom då var det, senast var det ju följväg, jag tror han är ännu bättre på sprint. Han har ju gått 21-6 och det känns som att han kan få ett bra läge. Jag tror inte Slättvold Rambo kan ta ledningen av honom om Jan-Olof skulle vilja köra. Men jag tror inte han kör från början allt vad som går utan han smyger iväg han och sen tror jag han är bäst bara. Annars tycker jag Stamping verkar lite förbättrad. Och framförallt om man masserar hästen och sköt om honom på det sättet som man gjorde tidigare. Och Peter Eriksson från sjuksängen berättade att han hade varit faktiskt riktigt förbättrad senast i mjukheten. Men spik på nummer 2. Då går vi till den tredje avdelningen och här har jag med en liten sjunkbomb i form av nummer 1, Ima Karisma. Ja, bara på den känslan att hon har vunnit 2 lopp i år och båda 2 har jag sett live ner på Hagmyren. Och då har hon faktiskt varit riktigt bra från ledningen. Den tid hon gjorde 9:e-10:e på Hagmyren på 17:09, det var ganska okört. Men ja, nu har det varit lopp med tillägg och bakspår så att då har hon inte brukats alls. Och sist var hon väl bara så där som 4 på Gävle.
Fem Askens Fiorentina är ett nyförvärv till Erik Lindgren och han har gjort ett par starter med henne. Hon vann i Bollnäs och då var hon riktigt positiv. Nu senast var hon med ett lunchdrav på Örebro och då satt hon i rygg på Åke Svanstedt-tränaren häst och Björn Goop var ute i utvändigt position in i sista kurvan. Men trava lite konstigt och när galoppen väl kom så var det ingen lång galopp men hon ställer sig ganska snabbt och jag tycker ändå det är positivt. Hon får ju vänta på lucka och frågan är om hon inte kanske skaffar sig en liten lucka också. Men jag tyckte hon avslutade riktigt positivt och det kan väl vara en riktig luring. Nu skulle hon lättas i balansen också enligt Erik Lindningen och det kan ju vara riktigt positivt. Sen har jag med som tredje häst utav dem som jag har i den avdelningen, 7 stycken, så har jag med nummer 7, Lilla Osofin. Hon var ju riktigt bra näst senast den 18-11 i lopp 9. De fick ett sånt där Lidners-knäpp som hon gjorde en gång som tvååring i fjol. De var strålande bra. Då spurtade hon ju sylvast här ute i banan och ja, hon får ju målfot och torsk. Kanske lite sämre senast enligt Ingemar Söderberg, men följt godkänd. Jag tror hon passar bra med det här läget. Och får hon rätt lopp och banan blir lite hårdare och fast, ja då tror jag hon blåser ner dem här, i alla fall många av dem. Sen plockar jag med 9 månader som ett. Ja, det får ni höra vad Robert Berg tycker om hennes debutår på tävlingsbanan. 10 Santry Royal. Ja, den vann Ulf Olsson med ett lunchdrav som vi har bilder på. Då tog han ledningen från start och sen såg hon väl lite utmanad ut i sista kurvan och såg lite småtrög ut, men upploppen ner så går hon undan på bra sätt. Sen var hon sämre enligt Lars Marklund starten efteråt och det trodde Lars berodde på banan. Sist var hon kanonfin och gick hon på i sista svängen och hade suttit fast en liten bit och hamnat fjärde ytter. Så att, det var klart bra och jag tycker här och även om hon är lite långstegad så tror jag att hon kan gå fort en bit och Bo Seklöv upp kan inte alls vara fel. Elvars Risund hade vi lite förhoppningar på senast och visst var hon bra. Jag tycker att hon var bättre än vad jag hade förväntat mig. Jag tror inte alls hon skulle passa på den där tungsprungna banan. Nu hann hon inte undan för det last jänk och några en till där som kom farande. Men inte fel att glömma bort den nu för att jag tycker att de faktiskt nästan kliver ner en klass om man ser till senast. Och så tar jag med nummer 12 då, The Last Yankee, som var riktigt fin senast vid segern. Och ni hörde, om ni lyssnade på liven eller var här, så hade han kört 14 i jobb med The Last Yankee, Ove A. Lindqvist, när hästen var stationerad på Jägersro. 3 hästar i avdelning 4. Nummer 1, Giacometti. Ja, hade ju haft några veckors tävlingsuppehåll och tyckte jag var riktigt positiv. Har det varit spår 2 så tror jag faktiskt att jag spikar den, men spår 1 kan ju bli problem. Här ser vi på Bergsåker när han startar nu i fredags och galopp från början inledningsvis och tappar ju säkert 20, 25, 30 meter. Och sen var det den sist 900 kvar såg jag i ögonvrån, men sen gick den riktigt, riktigt bra i upplopp och när den vann på Bergsåker i början på november var den ju sanslöst bra. Så att det här tror jag är en riktigt kul idé här. Även om det finns en par tre motbud så tycker jag att Giacometti, om den var som senast, måste ju ha en bra chans. Ja, en som överraskade oss efter att vi hade trott på den i flera starter före var ju nummer 2, Pascal Laser. Från Bergsåker där den andra i 12:e när hästen vann, då blev det visserligen ett perfekt lopp signerat Rickard Skoglund, men vilken avslutning. Ja, bara konstatera att den dagen ville Pascal Laser springa och det känns som att det är lite humör i hästen och dessutom lite beroende av banan, men som han visade senast, ja, då blir det verkligen spännande. Jag tror att den här hästen har betydligt mer i kroppen än vad den har visat. Och skulle han komma på rätt humör så blir det intressant det här. Sen har vi nummer 8, Thunderbird, Robert Bergs träning som jag plockar med. Vi såg loppet på lopparkivet, den vann just i Umeå och den var riktigt, riktigt bra. Olle Bobrings häst som Christer Söderholm körde pressa envetet hela sista 500-600 och ja, det var ge och ta, men ja, jag tyckte Thunderbird FR gjorde en riktigt fin insats och kommer den bara någorlunda vettigt till så är det ju ett segerbud. Lopp 6 sedan, ja, här har vi LSV Fedå, nummer 1 på min kupong given. Inte riktigt hundra att den håller upp ledningen, inte mot nummer 2 Las Classica Lasco som jag tar med. Kvassia har ju gjort 2-3 bra lopp i programraden, men senast var den sämre. Jag vet inte vad det berodde på, men någonstans läste jag att det kan ha varit banan. Startsnabb och jag tror kanske att hon till och med kan överflyga LSV för då. Men annars berättar ju Thomas Larsson att LSV känns kanonfin och läget var helt perfekt åt henne. Men 2-1 och 2 och sen plockar jag med
i den på box, nummer tre, Hotbot, som var bilder på Bergsåker när han vann, men vi tycker att hellre titta på Solvalla senast, för då får ni höra en liten förklaring utan Robban till den insatsen. Varningen är väl om det blir brodd, det får ni höra mer Robert berätta om. Så ja, vi får se. Men Hotbot är given på kupongen. Här har nummer 8, Calvados Crane, kommer struken. Så min fjärde häst blev nummer 12, Adiana Boko. 420 grader blir det. Och jag tycker den är värd att betala för Adiana Boko, för att loppet senast fick den stryk av en riktigt bra häst sista 100 metrarna. Så att det är i alla fall givet för mig. För det kan bli körning mellan 1, 2, 3 här. Och då brukar han kunna sitta still och komma med en rökare till slut, Erik Adelsson. Ja, det var vad vi hade att bjuda på tipsväg. Vi då till V5-man. Jag tänkte vi skulle ta och titta på några små luringar som vi har. Vi har valt att koncentrera oss på några riktiga stänkare, och i den fjärde avdelningen så har vi lite bilder på nummer 3, Nordsjö Douglas. Ja, vi har inte när han hoppar. Han hoppar ju dubbelt första 1000. Och sen har vi då bilder istället när han kommer in på upploppet. Och då leder Lyckefax, som sedermera blir tvåa. Han hann ju inte undan för den som spurtar ut i banan. Men Nordsjö Douglas aktion ser ni är knepig. Ja, han berättar för mig, Stefan Edin, att det berodde på att det var en tappsko. Så att jag tror att Nordsjö Douglas, som han fungerar nu, han har gjort lite andra ändringar också. Så varningen för honom, för att det lät lite negativt på Elling av Robert Berg. Annars tycker jag det har varit en spik. Sen har vi de här bilderna i lopp 10 på V75-5 på 14 om 1. Den här sändningen såg jag, och ni ser själva här 150 kvar. Då skulle man ju ha normalt sett att Daniel Olsson har fått lucka på sin häst och kunna komma ut i andra spår. Då har säkert om 1 hörnat upp i rygg på Erik Adelsson, tror jag det var. Men om 1 satt i mål med hur mycket som helst sparat. Och, ja, ni får höra Robban själv berätta sedan hur pass nöjd han är med hästen för dagen. Sen har vi lite bilder också i det här sista loppet som går inom V75, det här fina treångsloppet. Och då tycker jag att Tre Star är fantastisk. Han gjorde ett riktigt kanonlopp på Bergsåker senast. Ja, jag blir imponerad av den här hästen. Att han fick stryk en dag på 16,60 tar jag inte så hårt på. Senast var han rika fin igen. Och jag är inte helt främmande för att han direkt efter en par hundra meter ut i andra spår och ställer på mot ledningen. Jag är ganska säker på att han får överta om de två poplar fungerar lika illa som han gjorde senast på banan. Ja, då tror jag väl Ulf som blåser till ledningen. Men en annan som imponerar på mig så smått, de här två starterna på Bergsåker, det är nummer 11, Västerbo Karå, som vi också har lite bilder på. Ni ska komma ihåg, han vann på 17,9 här senast i Splendid Isolation. Direkt till ledningen satt bara så fin, åkte Janne Norberg. 17,9 på den banan. Ja, ni kan titta själv i någon resultatlista. Jag tror faktiskt inte det var så många hästar som sprang så fort. Även om det är många hästar som tävlar i en högre klass som var ute och tävla i fredags. Det känns som att Västerbo Karå också kommer bli lite bortglömd, och det kan vara intressant. Sen finns det ju naturligtvis Magnificent Match. Och sen har vi den här som Jörgen Westholm och Sam Brightman, som också är en kanonhäst. Ett kanonlopp, och 200 000 väntar vinnaren. Ja, det var vad vi hade att visa då. Och då ska ni få mer på Kött på benen via en intervju av Robert Berg på hans 14 hästar. De får ni lyssna på här, och så sen glöm inte bort att titta på en liten kul grej som vi gjorde med Robban om hans travliv tidigare och framöver. Ja, uppe på Robertsbergs veranda sitter vi och tittar i travprogrammet till V75-tävlingarna på fredag kväll, och 14 hästar, Robban. Det känns spännande, förstår jag. Ja, det gör det. Jag fick ju några med bra lägen också, så att det ser väl bra ut inför fredag. Vi börjar upp 2 då, så har du häst nummer 4, Each Life, som Helene vann med i fredag sitt radioguldslopp, tror jag. Spurtar bra. Ja, han har ju sett bra ut. Han klarar inte av banan på Färjestad, men annars har det sett riktigt bra ut på slutet med han, tycker jag. Så att, ja, jag tror han klarar spår, och han bör nog räkna sig där loppet. I lopp 4 sedan 9 månader sedan ett. Vad tycker du om hennes debutsäsong? Nej, den är inte bra, va? Men hon känns bra, och jag tycker sist det måste ha varit en humörsak helt enkelt, för att det kändes väldigt aktuellt 700 kvar utvändig ledande, men jag vet inte, hon kom ut farten där, då tappade jag farten helt på henne, så att vi får väl gå i ryggar nu från det här läget, så får vi se om hon inte kan spurta bra, men hon tränar väldigt förbättrad. Hon var ju lite stänkrädd i somras också, men jag tycker det har hon lämnat från sig. Intressant att höra det. 3 hästar i den lopp 5 då. Vi börjar med 12 Mamma Mia blågul.
Ja, hon klarar inte av barfota runt om sist på valla och blir givetvis skor nu då. Ja, det är ju ett svårt läge givetvis. Det är bra hästar på start, men hon är väldigt bra i form och har ju mött väldigt bra hästar på V75 ett tag här, så att blir det lite strul där framme så hon får lura lite vassen går på speed, så vet man aldrig. Man får inte lägga bort den helt, som sagt, hon har ju mött annat motstånd. En av dem du pratar om ska vara svårt att 20, kanske är din egen då, nummer 8, som heter Thunderbird FR, kommer från Frankrike. Ja, han är ju en väldigt bra löphäst att visa så här. Han har gjort två fina lopp. Hade kämpat sist, står ju bara fota bak, men han gick ju med broddar då och ja, han gjorde det bra, va? Så att det är klart att det blir lite frågetecken om det blir broddar. Det känns som att det är en helt annan växel om man skulle få till exempel gå bara fota bak. Så vi får väl se hur banan blir, men ja, bra löphöver men lite minus på banan om det blir broddar. Och sen häst till där då, nummer 5, Straight Sugar. Ja, fick ju femte spåren. Det är hans problem att han har svårt att gå från start. Så att jag kan inte tänka mig att han går iväg. Men han har ju gjort ett lopp efter vila och då var han bra att hoppa utvändigt ledaren här. Va? Så att går han iväg så vet man aldrig. Men det är ju, jag vet inte ens om man kan gå ner så lågt i procent. Har du, hur felfritt han ska kunna gå. Du hörs på att du är lite optimist på honom, alltså att du har hittat rätt. Ja, jag tror att han vinner på tisdag på Umeå. Då går vi till lopp 6 då, och där är 3 Hotpot. Du har kört honom nu ett par gånger, vad tycker du om? Ja, men det är väldigt bra häst. Det har varit nästan lite förvånad bra, man har bara tränat hemma. Andra kuskar har kört den sedan jag fick en träning, men det känns väldigt bra. Det har varit väldigt dåligt sist för han, för att han fick ingen fäste. Han hade ju dåligt läge också, men han hade väldigt problem den dagen med fäste på Solvalla. Det var ju en iskaka där, eller i alla fall en hård kaka. Så att, jag tycker att det var mer problem med det än själva läget han hade. Så att, ja, jag får väl köra med broddar bak antagligen på banan på fredag. Och jag vet inte hur det funkar, han har varit väldigt bra barfota runt om. Tycker du att han ska segerstrida? Alltså som häst så är det ju ett bra lopp där ju. Intressant också då, då går vi till gulddivisionen där har 4 Jobbet Tornline då. Det blev inställt ett lopp du skulle tävla med honom. Ja, det blev det, men det är väl ingen fara så att han har hållit på att tävla på bra. Han ser fin ut och det är ju lite positivt om det blir broddar för hans del då, för att då måste ju alla andra köra, för att han kan ju inte gå barfota bak än av sin gamla skala. Så att det blir meja och jobbet mycket sam på banan, va? Då är det mycket minus för han, så att det får man vara uppmärksam på när man ska lämna in. Men blir det en vanlig vinterbana då är det ju klart bra. Är det bra chans? Ja, det är det. Bara vi slipper någon specialbana. Vi går till kallblodsloppet och ett lägre klass än det brukar vara, men intressant ändå. Och det har ju 5 Melling då, som börjar lite tveksamt, men jag tycker att han har varit bra. Bland annat Rommestarten var ju strålande bra. Ja, de sista 4 starterna, förutom sista, då var inte bra för dagen, så han var, och blev behandlad. Då. Men de andra starterna rent psykiskt har ju visat en helt annan attityd, så att det är det viktigaste tycker jag. Ja, det ser bra ut. Det skulle ha gått ett lite snabbare banjobb förra veckan, men det var ju som sagt problem med banorna här. Och, lite ligga lite lågt, men plus att även fast han är favorit så måste man ju köra liksom lite på chans och köra efter vad han klarar av i rent psykiskt. Så att vi får väl ta det lite lugnt då, och det är väl som sagt en favorit som måste ta den lugna vägen. Ja, då går vi vidare då, så har vi i lopp 10 nummer 14 Omelett och 15 Highway to Hell. Omelett satt ju fast sist och har ju sett lysande ut på slutet här och har ju haft ett problem mest med att de får stora lägen. Nu visste vi att de skulle stå 20, men ja, det är en spännande propp. Så skulle hon komma till lite grann bara, så tror jag att hon har styrka och kunna vinna sånt här lopp. Men som sagt, det är lätt att stora till från de här lägena. Men på form så kan det gå. Highway to Hell är ännu mer minus på 1600. Då. Klar plus om det skulle bli typ någon hård bana eller något sånt här då. Men ja, det är lite givetvis klart plus på Omelett på läget. Successionen har fått spår rätt i lopp 11. Kanske inte helt lyckat. Nej, det är inte. Han vart fast fjärde in och det är 1600. Så att det ser besvärligt ut. Jag tycker inte heller att det är samma form som han i somras heller. Så att, på det sättet var det bra att han får köra sig lite på chans invändigt. Då. Men som sagt, det ser ut som det blir stora trafikproblem. Sen får man väl vara ärlig och säga att jag tycker den som har skrivit proppen till lopp 12 har gjort en intressant sådan treårslopp med 200 innan årstiden. Kan ju vara kul för någon som har tappat lite under vägen. Ja, det är det absolut. Det var ju bara synd för mig för att jag hade en som ville stå start där. Då. Men det är så svårt att hålla kvar dem under 50 000 och samtidigt samla på sig poäng. Då. Men loppet var ett jättebra lopp på annorlunda sätt. Och det känns bra för de här hästarna, för det är säkert många av de här som kommer vara med i fyraårsloppen större nästa år. Så att, det är ett bra avstamp för dem det här. Du har 2 Poplife då på startfållan. Ja, han fungerade inte alls sist då på den där mjuka banan som blev och
Ja, vi måste ta ändra lite grann själv, så att det får bli en extrem makeover på handen på fredag, så att vi, det blir både ändring på huvudlag och på skor och chansa lite grann på läget liksom. Skulle han få komma till ledningen och börja dra där, så är det klart att det skulle vara hans lopp, sätt att vinna loppet, så är det ju. Sen har du två stycken då på baksidan. Du har 11 Västerbo Karå, som jag blev lite imponerad av. Ja, det var riktigt bra prestation sist, om man vet att han gick med brodd och den bana som serveras den dagen då, så att det är nog risk att man underskattar den prestationen, tror jag, för att det var inte många treåringar som man löste, tror jag, som han gick det sista varvet. Uruguayen, han hade jobbet på Boden där med, det var ju snöa ju hela dagen där, så att det var lite moddigt så där, så att det är lurigt med treåringarna, framförallt med när det blir klena banor, så att jag känner väl faktiskt här på förhand att det är Karå som ligger rätt i fas just för det här loppet. Om man tittar på banan som vi ser nu då, hur är den idag onsdag? Ja, men det är bra, jag har kört här och man kan köra med brodd bak och välja balansen fram, så att det här är ju bästa banan liksom som tränare och få välja det här. Okej, det är någon som tycker att det blir lite hårt under fötterna, men samtidigt är det lätt att balansera, hästarna får chansen och inte bli trött i loppen och sådär, så att, men det är väl lurt att det ska läggas på några ton sand, så att vi får klura lite mer på fredag.